Så precis när vi kommer till återsamlingsplatsen är ju då första explosionen sker. Och hade de stått kvar där, det var inte dit branden kom eller någonting, men det är ju inte där man vill stå när det smäller mot en. Man hade ju blivit lätt bajsnördig. Hugo Salmings två kollegor befinner sig på ett tak i badanläggningen när den stora branden bryter ut på Lisebergs oinvigda vattenland Oceana. Och när bygget evakueras inser Hugo att kollegorna inte kommer kunna ta sig ner samma väg som de brukar. Den vägen man går vanligtvis under byggnadsgången är ju ner i huset där det brinner. Och dit vill man ju inte gå. Men han kommer på att det finns en saxlift. Han kutar runt byggnaden och ringer samtidigt till de två byggjobbarna att möta honom där. Och med hjälp av liften lyckas han lyfta ner dem bara minuter innan hela byggnaden exploderar. Det har gått en vecka sedan branden och Hugo Salming har hyllats som en hjälte. Kommunen har nominerat honom till stadens förtjänsttecken. Men Hugo hade hellre hyllats för ett färdigbyggt badland. Kul att det är något positivt som blir belönat i en sån här tillfälle. Men samtidigt så har det varit mycket roligare att få det för att vad himla bra projekt det hade varit. Att alla som har varit med och gjort ett stort fräckt projekt för Göteborgs njutning. Att man kunde få pris för det istället. Och framförallt finns Hugos och hans kollegors tankar hos Patrik Gillholm, byggledaren som befaras vara den man som hittat stöd efter branden. Väldigt duktig på det han gör och verkligen lagt ner hela sin själ i det han håller på med. Från våran sida som vi har fått kontakt med honom. Och det svider ju, eller svider, det är surt och segt.